Här sitter Matthew McConaughey med frun Camilla Alves och myser på läktaren under OS i Rio de Janeiro. Skådespelaren har sett strosa runt och titta på flera olika grenar under de olympiska spelen de senaste dagarna. Och den här gången fick han alltså sällskap av sin hustru. På bilderna pussas paret öppet i publiken, men de verkar också engagerade i tävlingarna. Matthew McConaughey är bland annat känd från filmer som Interstellar, Wolf of Wall Street och Dallas Buyers Club. Han gifte sig med modellen Camilla Alves 2012 och de har 3 barn tillsammans. Paret träffades redan 2006 på en nattklubb i Los Angeles.